Ja, han är grym den här. Och sista. Det är ju liksom bara fyra kvar. Så att det varenda deltävling blir viktig. Det gör ju ont där nere. Alltså det gör ju ont. Det är ingen skön känsla alltså. Sjölander kommer att vinna. Tiden blir nytt världsrekord. Det är så här damer vi byter bara. Alltså. Låt någon annan göra. Adriatiska havet med nästan 80 mils kuststräcka, känt för sin klarhet och intensiva blå färg, ligger mellan Kroatien och Italien. Och här i dess norra del pågår kampen om titeln Mästarnas mästare. När dagens tävlingar i uthållighet är över vet vi vilka två från den andra gruppen som har kvalificerat sig för slutstriden. Reseberedda hemma i Sverige väntar redan klara Tommy Söderström och Johanna Sjöberg. Champions League med blåvitt mot Milan borta var han första match. Det bodde på ett 5-6 stjärnors hotell och så hade vi egen mat med oss. Där borta var det jordgubbar och fantastisk frukost. Så fick vi äta knäckebröd, Kalles kaviar och ganska torr havre i halabaloo eller någonting. Och där uppe var det uppdukat med ett dignande frukostbord. Bara för att inte vi skulle bli sjuka. Det känns ju lite konstigt. Det var bredbent så här. Och sen vänstern här. Man kan kika lite över den. Nu kör vi raka bara här. All kraften kommer härifrån. Man är helt slapp i armen tills... Ja, fint. Krokar. Det är vridmomentet här. Man måste slå på kroppen, annars kommer man aldrig orka. Alltså. Det var ju svårt. Hitta en skön rytm. Vet du hur det ser ut nu? Det ser ut så här. Ja. Det ska vara skönt, det ska vara bekvämt. Och så bara kasta ut. Där, precis. Kasta. Ja, han slår hårt den här. Nej. Jo. Han tycker det är kul. Ja, ser du det? Ögonen. De bara lyser. Ja. Om man är spänd här, då kommer man ingenstans. Mm. Så du måste bara... Du kan kasta ut dem. Det är precis som om du är spänd i målet. Tänk dig själv det. Alltså då blir man ju så långsam, eller hur? Så du måste ju vara avslappnad så du kan reagera på allting. Han är grym den här. Du är faktiskt grym. Men det är en otroligt allsidig träning alltså. Men det är jättemycket med det tekniska. Alltså liksom varifrån kommer slaget. Och vissa har det liksom direkt på något sätt. Men andra får ju verkligen jobba in så att det blir rätt. Grymt jobbat, grabbar. En världsmästare i simning, en världsmästare i boxning, en världsmästare i tresteg och så VM-hjälten från 1994. Om en stund vet vi vem av dem som orkar hänga längst. Det här tror jag avgör hur mycket man väger. Ja, det är ju en jättefaktor i den här grejen. Det är det som är faktiskt. Här ska man haft en, här ska man varit liten och söt. Det kommer inte gå så bra för mig. Jag är tyngst av alla. Förhållande till min styrka. Så att förmodligen kommer jag hoppa i först. Lasse vinner det här. Jag tog Christian, kommer tvåa. Och sen blir det mellan mig och Anna Elda. Jag vet inte om Anna ramlar före mig eller om jag ramlar först. För min del, alltså, om man tänker när man står i mål så var man ju ganska stark i händerna. Mm. Men nu är det är så länge sedan som man tappar ju styrka. Så jag tror det har mycket att göra med den här muskeln. Statiska övningar är kanske inte riktigt min grej, har jag redan visat.
tror dock att jag är lite bättre kanske på armar än vad jag är på ben. Det är ju liksom bara fyra kvar, så att det varenda deltävling blir viktig. Hej mästare. Hej. Tjena. Hej. Efter dagens tre tävlingar kommer vi att veta vilka två av er som har gått vidare till slutstriden. Den som vinner är direkt kvalificerad. Den som hamnar sist åker ut och tvåan och trean gör upp om den sista slutspelsplatsen i en direkt avgörande nattduell. Hur känns det? Det är lite mer spänt läge. Hela tiden större chans att man hamnar i en jobbig situation än att man bara är fyra personer. Ja, eftersom Anna och jag har gjort nattduellen en gång var så att då har vi en viss fördel. Och som du märker så har jag redan tagit ut förlusten i förskott. Det gör du varje gång. Ja, det verkar så på något vis. Vi får se. Kämpa väl. Tack. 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 Och klara, färdiga, häng! Det trodde jag aldrig. Jag fattar inte det. Jag är glatt överraskad. Jag trodde aldrig att detta skulle kunna gå så bra. Men jag, alltså jag är helt chockad. Christian. Högerhanden börjar lite mer glida snabbare än den vänstra satt ganska bra. Så när den väl började glida iväg, då var det var ju game over. Det fanns ingenting att göra. Vad är jag som är så svag i händerna? Han hade ju kunnat hänga kvar också. Jag kände av det. Han bara... Inte sist! Helt otroligt. Och Thomas är himla rolig. Nej, jag vinner! Det trodde jag ju aldrig! Nej! Jag sist, liksom. Ja, jag är chockad. Alltså. Inget verkor där, vad kan jag säga? Ja. Ravelli tar en jättefin första plats och det är kul att liksom se. Han blir liksom nästan knäckt över att han vinner. Man bara slutar snacka ner det själv. Det var riktigt bra. Thomas Ravelli visar att gammal är äldst och vinner grenen. Lars Frölanders längtan till havet ger en sista plats och en poäng. De har inte så mycket att välja på det. Nej, men det ser rätt gott ut. Ja. Cookies and crochet. I take two also. Jag bjuder då. Alltid givmild. Ja. Alltid glad. Bästa. Och alltid kung. Sluta nu, säg så. Sup, champ. Ja. Det är du som är det. Det ligger sist. Ja, men. OS-guld, OS-guld. VM-guld. Brons. Ja, det är ju inget att ha. Då
Thomas, när bestämde du dig för att sluta med fotbollen? Du har aldrig slutat egentligen. Nej. Jag spelade lite sådana uppvisningsmatcher ibland också. Men 99 slutade jag ju. Och då var jag nästan 40 år. Ni då? Jag slutade ju för att det var, fanns en åldersgräns. Jag kunde inte göra till OS liksom. Utan jag kände att nej, men nu är det dags för mig att ta tag i mina studier och vara lite seriös faktiskt. Det är klart att det är ett tufft beslut, för det var ju så stor del av ens liv. Och det är egentligen det enda man har gjort i sitt liv. Ja. Så det är klart att det är en identitet, simningen för mig. Christian, du hade ju inget annat beslut att ta än att sluta med idag på grund av dina skador. Alltså. Vad har du för tankar med det? När jag slutade? Mm. Till att börja med så vill jag gärna komma utifrån idrotten lite grann. Men nu har jag nästan varit lite över ett år och så känner jag väl nästan att det är svårt att hitta samma kärlek till någonting och en passion för någonting annat. Så att jag söker mig nog mer och mer tillbaka mot idrotten, kanske inte som tränare och så, men jobba med tävlingar eller kanske management eller något sånt. Men det är ingen som saknar de här kickarna då? Jo, det är de man saknar. Träningen saknar man inte så mycket. Men det är ju de här stora mästerskapen när man, precis när man går ut på arenan, det här adrenalinet skjutsar till och man står där bakom pallen precis innan loppet. Det är ju den känslan som är så här fantastisk. Och sen då, om man också då gör ett bra lopp, den tillfredsställelse som man får när man har gjort det. Det är då alla de här timmarna som man har tränat, det är då det är värt det. Så. Jag tycker att det är ganska stressande att inte ha riktigt koll på vad man vill göra. Jag jobbar fortfarande med att hitta mig själv i nästa del av livet. Jag förstår att jag inte kan hitta exakt samma kick. Jag kan inte få det. Och det är helt okej. Men jag vill ha en uns av det. Jag vill göra ett jobb för att jag älskar det. Inte för att jag kan tjäna pengar på det. Drömmen har man gjort när man var liten. Men det kanske har varit mer realistisk och verklig dröm när man blev lite äldre. Att man faktiskt såg att man kan faktiskt bli så bra. Mm. Och så samlar man ju allt på de här gjorde ju du också, de här idolbilderna på fotbollsspelare, alltså i böcker och autografer skulle man ha och sånt där. Alltså. Så stod man ju utanför matcherna i Allsvenskan. Jag kommer ihåg Ove Kindvall kom ut en gång och ville ha hans autograf. Alltså, och sen, man tyckte de var, oj. Mm. Som jag hade gjort Anders Holmertz för mig. När du slog honom då, hur kände du då? När du blev bättre? Blev du det någon gång? Nej, inte riktigt på hans distans. Då hade han ju mer eller mindre nästan lagt av när jag slog honom. Men i början av min karriär så blev jag ju mer en lagkapssimmare. På grund av att, på grund av mycket av Anders Holmer så att man byggde ett lag runt honom. Och du då? Klart att drömmen fanns där så, men jag tror inte att jag trodde att jag skulle kunna bli lika bra som Patrik Sjöberg var ju en av mina idoler liksom. Ja. Sen när jag då blev lite äldre, 18-19 då, så jag blommade ut sent juniormässigt, men tidigt seniormässigt. Ja. Fantastisk utsikt. Tänk en kväll och sitta här och käka en god middag. Mm. Titta på solnedgången. Kanske man skulle prova. När har vi tid med det då? Mm, när vi åkte hit. Får åka hit då, men det blir... Det är ju nattduellen då. Ja. Får komma hit efter. Vilken frukost det är. Nästa tävling är en psykisk kamp mot den naturliga instinkten att andas. Den som pallar att vara under vattenytan längst vinner. För att vi ska ha koll på att de tävlande inte kämpar så mycket att det blir farligt måste de kontrollerat dra ett föremål fram och tillbaka. Det gäller ju verkligen att försöka få ner pulsen. Är den här uppe nu? Ja. Jag vet. Men det är ingen som är rädd för vatten då? Inte du heller va? Men det är ju lite panik att man måste liksom. Det är alltid lite jobbigt. Men jag är inte rädd för vatten. Nej, absolut men det är inte. Skönt, ja. Nu ska vi ju hålla andan. Det är bara att gå ner och göra sitt bästa. Jag är ju nästan 1000% säker på att Lasse Frölander tar hem den här. Och de andra har jag ingen aning om. Lars måste ju vara stor favorit. Det är ingen snack om det. Jag tror han går säkert över 2 minuter. Jag tycker synd om Lasse lite grann. Alla förväntas ju att han ska hålla andan längst av allihopa. Och det blir ju också en press på honom.
Ja, men man kan tro att jag ska vara svinbra på det här med Hollanda, men i simmarvärlden så är jag en medelbotta när det gäller Hollanda. Och det svåra med det här, det är ju faktiskt att få ner pulsen innan. Och när det är ett tävlingsmoment, då har jag en förmåga att kunna dra iväg med pulsen. Så det är det som kommer vara en stor utmaning för mig. Skall. Det börjar rycka i lungorna och inte så bra, tror jag. Tror att jag ligger sist. Man får lite panik där under vatten faktiskt. Så att det gick nog tyvärr inte så bra. Men det är inte mycket att göra. Jag fick vatten i näsan. Bara. Jag skulle haft någon sån där som de här ballettsimmare skulle man haft istället. Så det var lite jobbigt att få vatten i näsan. Annars var det ganska okej, tycker jag. Det gör ont där nere. Alltså det gör ju ont. Det är ingen skön känsla. Alltså. Och så känner man nu pulsen alldeles för hög hela tiden för att man är där stressmomentet. Men det kändes okej ändå. Christian Olsson, gott kämpat. Du var under vattnet i 1 minut och 9 sekunder. Jag är nöjd. Det räckte precis till att slå Anna Laurell som var nere i 1 minut och 7 sekunder. Mm. 2 sekunder till, hade du klarat det? Det hade jag kanske gjort, ja. Mm. Jag vet inte. Nu innebär det här att du slutar 4 och Christian slutar 3. Thomas Ravelli fortsätter att imponera. Du var nere i hela 1 minut och 48 sekunder. Va? Oj, bra. Skojar du med det? Är det personligt rekord? Jag vet inte. Nej. Var så länge som jag... Jag tyckte det gick jättefort. Det är jättebra, ja. Ja. Är det sant? Det är riktigt bra. Riktigt bra. Hur långt tror du att det räcker? Nej, men nej, nej, nej. Du vann ju förra tävlingen. Nej, nej, nej. Det är min kung det här. Han var säkert under i 2 minuter och 57 sekunder. Nej, det var jag inte. Du är inte så långt ifrån. Frölander slår dig med nästan 1 minut. Ja. 2 minuter och 45 sekunder. Grattis till segern. Bra. Tack, grymt jobb. Snyggt. Ja, då vet ni tiderna. Andas ut nu, så ses vi sen. Ja, Lars Frölander visar vilket vattendjur han är och vinner.
Tvåa blir Thomas Ravelli som nu glider upp i topp i tabellen. Frölander ligger tvåa, tätt följd av Christian Olsson, och Anna Laurell ligger sist. Nu är vi alltså i Monaco då. Ja, det ser så ut. Vi köper varsin name. Vi måste ha alla så här. Tryffelolja. Vill du smaka? Nej, vi har smakat på tryffel hela veckan. Ja. Nej, det luktar inte gott. Nej. Nej. Oliver kanske? Det är lite godare. Är det tvål eller vad är det? Får man käka dem? Tjua, Moskva, 90%. Ja. Henne vill du inte ha med. Nu går vi på min gata. Ja, du ser ju. San Tommaso. Psst. Vem är snyggast? Där fick vi. Det är min nya chock. Jag öppnade den här nu för någon vecka sedan, så ni vet det. Ska vi gå upp här eller vad vill ni? Det blir några trappsteg om vi ska ända upp. Gå en hiss också. Eller så kan du släppa ut håret så kan vi klättra. Rapunzel. Ja. Rapunzel, Rapunzel, släpp ner ditt hår. Jag är ju kristet uppfostrad och gick i kyrkan fram till jag var 15-16 år varje söndag. Så att, det är klart att kyrkan är en viktig del av mitt liv. Det jag följer det är ju det här vanliga, att man ska försöka vara likadan mot andra som en annan ska vara mot mig. Va? Så att ha en etisk och moralisk syn på livet tycker jag är viktig. Sätt den då. Ja. Fint, ja. Ha? Tycker ni? Kom. Är ni med? Alltid lika stiliga. Får gå in och bikta dig nu, då gör du igen. Inte ens på kort kan du vara dålig. Nu ska vi se på världens... Ja. Kan ni lyssna någon gång? Det kommer från dig. Vi ska titta på världens bästa simmare genom alla tider, alla kategorier. Eller? Tydliga. Frölander vinner. Han blir Europamästare. Där. Frölander kommer att vinna. Överlägset och tiden blir nytt världsrekord. Frölander, vår gång. Yes! Lars Frölander, olympisk mästare i simning. Jag tror om man skulle lägga ihop alla de meterna simmat under hela min karriär så har jag nog simmat ett varv runt jorden. Men säg 250 mil per år som har simmat i 20 år. 30 år har simmat, fan mig. Helvete vad länge. Det var faktiskt min stora syster som började gå på simskola. Och jag var ju sån här retlig lillebror som vägrade låta min syster göra någonting som inte jag gjorde. Så då åkte jag ju också dit till simhallen i Borlänge och bytte om och ställde mig ett par shorts. Och så att Lasse sa jag ska simma i hajgruppen. Och då sa han ju, du är för första gången va? Ja, sa jag. Då är det nämligen så att då får du simma bland mörtarna. Så det var ganska så här jobbiga steg förbi laxarna, abborrarna, ställer man mörtarna där. Och då var det frisim vi skulle simma. Och så slog jag alla i min grupp där. Och då helt plötsligt mitt i passet kom det fram en gigantisk farbror och var då simtränare för Borlänge simsällskap. Och att han hade sett någon talang i mig och ville att jag skulle börja träna för honom då i en C-grupp. Fick ju gå från simskola då till en simgrupp då i simsällskapet. Så det var så det började egentligen. Ja, det svenska herrlaget på 4x200 meter frisim svarade för en präktig sensation. Lagkappen 92 i OS var ju mitt första OS. Och det var ju en otrolig stor upplevelse att ens få komma med i laget. Frölander, Borlänge, kom igen nu! Sen Hans Kronak berättade laguppställningen och sa att jag skulle köra sista sträckan. Då var det sån här riktig magen bara knöt sig. Ja, det kan jag få när jag fick lepa ska sista sträckan. Vart man nervös och känner sig stor press på sig. Så det är nog en av mina mest ångestfyllda dagar i mitt liv.
och Lars Frölander kommer att föra Sverige till ett OS-silver. Det är Sveriges mest remarkabla framgång i lagkappen. OSS, grattis till guldet. Och Frölander, fett och vinnock! 7-15-51. Var är du? Längst till vänster. Aquí de Suecia. Lars Frölander, Christer Wallin, Tommy Werner och Anders Holmer. Suverän. Lars Frölander fick ett storstilat välkomnande när han kom hem. Är det du? Jajamän. Lockigt. Det var en fantastisk känsla att få gå i mål som silvermedaljör i mitt första OS. Det lyfte ju mig otroligt mycket som simmare. Kan vi få en medalj? Kan vi få en sensationell svensk medalj? Frölander, Chukala! Frölander, tvåa! VM 94 tog jag mitt första individuella medalj, ett VM-silver. Det är en otrolig stolthet och tillfredsställelse man känner sig när man väl får ställa sig på pallen där. Vad är nu detta? Det är min nya bil, en Lincoln från 1969. 69? Mm. Bilen är äldre än dig. Jajamän. Iskallt det. Gjorde super swede på bakrutan. Southern Methodist University. Det är här som Lars Frölander de senaste 3 åren kombinerat sin träning med studier. Det är väl att vi testar lite nytt också. Så är det ju väldigt trångt i Borlänge och det är lite dåligt med resurser också. Hur påverkade din tid i USA dig som person? Dels fick man ju träna mot 20 andra tuffa killar som var ungefär på ens egen nivå. Det hade man inte riktigt i Borlänge. Segertiden är 51.95. Det var skillnaden på kortbana och långbana liksom. Jag tyckte ju att det var väldigt roligt att simma i kortbana. Mm. Men det var ju de stora medaljerna tog man ju i långbana. Det var ju de som var prestigefyllda. För det där var ju alla de bästa alltid med. Och det är de man ville vinna också. Och Frölander har ledningen. Frölander är på väg mot en seger. Ska han bli Europamästare? Frölander vinner. Han blir Europamästare. Där! 52.85. Nytt svensk rekord. Oj! Och just den här drömgräns och under 53. Det var det första gången? Ja, första gången. Leklin före Guti. Frölander kan vara på bronsplats, men kan också vara fyra. Och 104:s loppet där i Perth så simmar jag ju mot min rival Michael Klim som jag tror även det året så vart han ju utnämnd till världens bästa simmare. Och Frölander kan ta silver eller brons. Kan missa medalj. Klim kommer att vinna och Frölander blir tvåa. På 52.79, nytt svensk rekord. Nyligen presterade han världstider på både 100 meter fritt och 100 meter fjäril. En förklaring kan vara att han hållit sig frisk en längre tid nu. I höstas drabbades han av en rad infektioner och kom efter rejält i träningen. Det var jag var så otroligt infektionskänslig under mina träningsår. Så när man tränar hårt, du vet, immunförsvaret går ner och sen levde man ju inte så sunt. Så det är klart, man tränade stenhårt. Och sen tillförser man inte kroppen med någonting som den kan använda för att bygga upp sig. Och då ligger man hela tiden på gränsen. Så man har varit ju så överkänslig till det mesta. Och till slut så gick jag ju nästan in i väggen hela tiden. Och kunde ibland ha 10 veckors perioder där jag inte knappt tog mig upp ur sängen. Och jag tänkte faktiskt lägga av där 98-99 för jag orkade liksom inte. Man tränade 3 veckor, sjuk 2. Det var ju nästan lite grann det mantrat som man hade. Och sen när jag började liksom förstå det här med kosten och återhämtningen och sådär, så vart det en helt annan harmoni. Jag har insett att man blir vad man äter. Och sen börjar jag ju lite grann med resan, börjar ta bort vissa saker. Och ganska snabbt så börjar jag ju få liksom energi tillbaka. Då var det ganska lätt att få motivationen igen och börja satsa. Vilken fart han sätter upp Frölander. Det här går snabbt. Han är en Hågerman i tvåa, men Frölander vinner. 47-54. Nytt svensk rekord igen. Han utklassar konkurrenterna. Frölander vinner. Och han vinner på 47.05. Nytt mästerskapsrekord. Oj, vad han simmar på. Ska han försöka ta Klims världsrekord redan nu? Är det möjligt? 50.99. Frölander är överlägsen. Och han tar det! Hur många rekord slog det egentligen? Frölander kommer att vinna. Överlägset och tiden blir nytt världsrekord! Jag vet faktiskt inte hur många rekord jag slagit när det gäller världsrekord och Europarekord. Både individuellt och i lagkapp. Men det är ganska många. Och jag vet också att jag har strax under 60 internationella medaljer under min karriär som jag tagit.
OS i Sydney var ju, det var ju det, den tävling som man hade siktat in sig på i över 1,5 år egentligen. Jag ville ha ett OS-guld och det var ju 2000 som jag ville att det skulle ske. Nu var det bara att ladda och fokusera på det jag skulle göra. Det är bara upp till mig själv nu om jag ska lyckas eller inte. Efter. Frölander kommer. Frölander är på silverplats. Frölander kan ta Klim på slutet. Det är Frölander, Klim. Nu kvarar Jugil. Frölander har greppet. Frölander kommer att vinna OS-guldet. Han har 3 meter kvar. Frölander, målgång. Yes! Där sitter det! Gött. Lars Frölander, olympisk mästare i simning. Wow! Jag kommer ihåg egentligen mest av det loppet när jag går i mål. Det är ju hur jag hör hur hela hallen blir helt tvärtyst. Det är den skönaste tystnaden någon var med om, för man var 100% säker på att Austerjansson hade du inte vunnit. Han sätter Klim på plats, han sätter Jugil på plats. Vad säger de? Han gratulerar mig att jag gjorde ett bra jobb. Och det kändes lite jobbigt när man visste att man hade tagit showen från dem. Så man kände sig lite så här, typ så här, förlåt grabbar. Den känslan var ju så här, den går ju inte att beskriva. Alltså all den press man har byggt på sig under åren och alla de förväntningar man har haft inom sig. Det är så mycket känslor som kommer upp och min familj har betytt otroligt mycket. Och pappa har ju varit mitt största fan. Det var en fantastisk känsla också att få gå upp där och krama honom. För han har betytt så otroligt mycket för mig. Svenska Dagbladets bragdjurys motivering lyder: för en makalös finish i maximal konkurrens. Viljan blev till guld. Lars Frölander. Nej, det är ju en av de absolut finaste utmärkelser du kan få i Sverige. Så det är ju klart att det var ju en otrolig ära. Och också ett kvitto på att man har gjort någonting som har varit extremt bra. Och det är jag jättestolt över. Frölander tappar lite grann när det är 15 meter kvar. Nu kommer Jugil. Målgången avgör. Jugil, Foster eller Frölander? Det blir Jugil före Frölander. Året efter, det året är ju faktiskt egentligen mitt bästa år. För jag tog ju både ett guld, ett silver och ett brons i samma mästerskap. Allting gick min väg faktiskt. Frölander kan bli världsmästare. Och Frölander, tar du målgången så har du guldet. Och guldet har du på 52-10. Jag vet att jag är den enda simmaren i världen som har gjort 6 olympiska. Det som jag absolut starkaste känslor till är ju framförallt mitt OS-silver 92, eftersom det var mitt första stora mästerskap och så var det ett OS. Och så fick jag simma med min stora idol Anders Holmers i samma lag. Tjena Lasse, fantastiskt kul att se att du är med i Mästarnas mästare. Ja, det är väl nu du får ta fram din förmåga att vara bäst när det gäller. Det är någonting du har visat väldigt många gånger. Jag gjorde det redan som ung grabb, vill jag minnas, när vi var i Barcelona, OS 92, uppe på sista sträckan och simmade hem silvret där. Jag vill väl även minnas att det var den medaljen du hade sedan hängande i backspegeln på din sal när du var ute och cruisade i Borlänge där. Men ja, jag kanske blandar ihop det, men det är många år sedan. Stort lycka till, kör hårt, vi hörs, hej. Så höll de alltid på att driva, för jag har typ precis tagit körkort 92 där också. För att, att man kommer från raggarstaden Borlänge, då har man ju alltid någonting i backspegeln som hänger och dinglar. Gjorde du det då? Nej, det är klart jag inte gjorde. Gjorde det. Holmatch. Ja. Ja, för dagen som kommer. Jaha, jo. Nej, inte natten. Nej, men gick och lade så bara, fan, imorgon blir det jobbigt alltså. Mm. Här sitter jag med 3 av Sveriges storheter. Och det är rätt skön känsla att sitta med dem. Här ligger jag visserligen sist, men det känns inte som någon skam. Det enda jag tänker inom mig själv är att jag kommer inte ge mig utan kamp, liksom. Men jag har ju inget förlorat egentligen. Nej. Ja, pressen är inte så hård på dig. Nej. Det är ju mig igen på öppet. Jo, du kan förlora din immunitet. Ja, men det är som det är. Jag är nöjd med att ha kommit så här långt. Vad är det? Ja.
Det bor en liten vinnarjävel inom det. Mm. De här två har ju imponerat fram till igår. Igår var de lite sämre. Igår började du ta över spelplanen. Jag fattar ingenting. Då blir du lite trött här för att skärpa sig grabbarna. Ja, man måste sätta lite press på dem. Du vill lägga så här småsmyget hela tiden och så bara nu bara, knock, slår du knock på alla. Thomas är ju skön, alltså. Han har ju talanger över det vanliga. Alltså. Inte bara att han är en underbar person, alltså han lättar upp stämningen jämt och ständigt här i huset. Men han blir lite pappa, liksom. Han går och låser huset på kvällarna och sådär, så att det är lite kul. Men han har det fortfarande i sig, alltså det är rätt häftigt. Han är 20 år äldre än mig, men han är liksom fortfarande mer explosiv och snabb än vad jag någonsin kommer bli, så det är skithäftigt. Det är mörkat hela tiden. Nej, sluta. Det är det du har. Det är det han har ju. Och nu slår han in dödsstöten. Ska se idag när vi kör någon riktig konditionsövning idag. Då kan ni se hur det ligger till. Ja, det går vi se. Våra fyra tävlande ska nu rulla varsin stor tung boll upp för den här backen. Tre gånger dessutom. Däremellan gäller att ha kontroll över bollen på nedvägen. Herrarnas väger 80 kilo, Anna Laurels 60. Och den som först rullar in sin boll i målfållan högst upp vinner. Nej, så här tyst som det har varit i den här gruppen den här morgonen, det var länge sedan. Alldeles. Ingen säger någonting. Alldeles. Och nu känns det som vi åt alldeles tätt in på. Ja, det också. Jag kommer kräka. Så. Om jag lägger en pizza på vägen så är jag ursäkt. Det är lugnt. Allt är ursäktat när man gör en sån här sak. Det är så här damer vi byter bara. Alltså. Låt någon annan göra det. Läget inför Sisyfos är att Thomas Ravelli är den enda som inte kan bli utslagen direkt. De övriga tre hänger löst och måste nu topprestera. Tuffast är det för Anna Laurell. Hon måste vinna. På edra platser. Klara. Färdiga. Jobbigt alltså. Thank you.
Åh, lille gubbe. Kom då. Stekte fläsk. Bra jobbat, gubbar. Tjej. Vatten. Kristian, bra. Vatten, vatten. Kasse. Men Lasse! Vad stark du är. Det här är bra. Jag är så imponerad, alltså. Kom nu då. Du åker sista. Bra, Lasse! Inte många meter. Jobbar. Fan. Man klar. Ja. Aldrig mer. Oh, oh. Här gör vi aldrig mer mot livet. Eller vad hände då? Vad som hände? Hon är grym ju. Hon kommer ju kapp. Jag hade 20 kilo lättare. Enda gången jag hade kapp var när vi sprang ner för ju. Ja, men jag gjorde inte. Jag chansade ju, tänkte jag. Jag låter den flyta och försöker styra den bara. Jag gjorde också, sen höll på att sticka iväg så blev jag rädd. Och tog det lugnare ner för sen. Fruktansvärt. Benen var nog värst alltså. Eller jag vet inte vad allting förresten. Ta tillbaka det. Svårt att få något bra lugntempo också. Nej, de var duktiga. Anna Laurell vinner grenen och får viktiga 6 poäng. Lars Frölanders sista plats ger 1 poäng, vilket puttar ner honom i botten av totaltabellen och ut ur mästarnas mästare. Thomas Ravelli är immun. Först av allt, Anna Laurell, grattis till segern i Sisyfos. Tack. Hur var det? Det var extra jobbigt när Christian gick om med det här på nedförsbacken. Då kände jag lite lätt panik i magen. Och ändå klarade du det. Snyggt jobbat. Tack. Thomas Ravelli, med din seger i Gripkraft, med din andra plats i Hålla andan och med din tredje plats här i Sisyfos, så vinner du tema uthållighet och är klar för slutstriden. Hur förklarar du det? Det finns ingen förklaring på det. Det är som en blixt från en klar himmel. Det är ofattbart för mig att jag kan komma så här långt. Är det kul då? Ja, samtidigt som det känns lite tråkigt när mina medlemmar inte får fortsätta vara med här. Så det är framförallt när inte Lars-Arne som har varit bäst hela tiden åker ut. Det känns lite jobbigt tycker jag. Sådana är reglerna. Ja.
Christian, du ska få slåss om den andra finalplatsen mot Anna i en direkt avgörande nattduell. Hur känns det? Jag är lugn nu. Jag är klar med den här sisu. Så känns det som att det får bli som det blir. Jag känner mig jättenöjd att jag ändå kommer till den duellen. Jag var nära att få min immunplats, men Anna var grym. Nu ska ni få ta farväl av en kille som i stort sett har vunnit allt han ställt upp i. Förutom nu, den här veckan. Lycka till nu. Vi satt den här gruppen med den bästa. Programmen kommer visa. Du är kung som alltid. Ja, Lars Frölander. OS-guld, VM-guld, EM-guld i 100 meter fjäril på lång bana. Dessutom en uppsjö av guld, silver och brons på kort bana. Bragdmedaljör och Sveriges främste manlige simmare i modern tid. Nu är din tid i Mästarnas mästare över. Ja, det är över. Hur känns det då? Ja, det är klart det är blandade känslor. Det är jobbigt att lämna gruppen faktiskt. Men man blir, för varje dag som går så blir det mer och mer som en familj. Så det är nog det som är tyngst, tror jag. Det var fruktansvärt kul och alla övningar har ju varit en utmaning i sig, så jag tycker bara det varit positivt. Det är klart att vissa utmaningar grävde man sig mer än andra, så men den här övningen idag, jag hade inget mer, så det sög ganska hårt i musklerna. Du, det har varit en stor ära för mig personligen, inte minst, att få ha dig här. Det har varit fantastiskt att se dig tävla. Tack. Men nu är det över. Ja, nu är det över. Hallå Christian. Den kommande natten. Ja. Gött. Ingen har varit i poolen här. Idag skulle man ju kunna ha varit i poolen om det hade varit. På förmiddagen, ja. Ja. Eller. Vem var tröttast idag då på Sisyfos bollen upp? Vad kämpigt var det? Jo, det var tufft. Aldrig känt som mjölksyra förut. Inte? Det var bara tur att alla andra var trötta också. Han kände sig att han stod stilla ett tag. Mm. Lasse var ju... Jag fattar inte vad som hände med honom idag. Alltså. Ja, Lasse är bara borta. Ja. Puff, sa det bara. Det är ju som han sa. Han har ju en kapacitet på runt minuten där. För att simma fjäril och så. Och jag menar, fan, jag kände ju själv liksom hur mycket mjölksyra det blev i armarna. Jag är... Pigg som en äter. Ja, alltså, jag har inte ont någonstans. Jag fattar ingenting. Nej. Känns som jag bara glidit med på en räkmacka. Jag var ju tvungen att spurta upp i backen. Det kanske inte ser ut som det var en spurt, men det var det. Det var den spurten jag hade i mig bara. Det var allt jag hade det sista. Det var liksom inget kvar bara. Det spelade ju ingen roll. Hade du tagit med dig, jag ändå gått till en nattduell. Mm. Så enda som var skillnad var ju om jag skulle ta dig lite. Ja. Då hade du åkt ut. Då hade jag åkt ut, ja. Men då hade han varit immun. Det är det som är grejen. Det ska bli tråkigt att någon lämnar i alla fall. Kan man ju lugnt säga. Men tror du att det är någon fördel att vara med på varit med i nattduellen en gång innan? Då? Det är alltid bättre att uppleva någonting. Alltså, för då vet man om man verkligen varit där. Sådär. Men det är klart, alltså, det kommer ju bero på hur taggad man är liksom, i stunden. Mm. Och liksom, om man inte blinkar vid fel tillfälle. Och, men seriöst, känns lite så. Och vi är lika slitna. Så det blir bra. Jag är ganska avslappnad faktiskt, konstigt nog. Jag tror att Anna är ganska snabb i duellen. Jag tror att hon har mycket nytta av sin boxningsbakgrund. Men jag tror att jag är ganska explosiv också, så det kan nog bli ganska jämnt. Det känns lite jobbigt att åka dit och jag vet att min motståndare, han är oerhört explosiv. Snabb. Så att det kommer bli en tuff fight, det vet jag. Nu är det dags, Thomas. Den gången blir du själv. Nej, grupp K. Grupp K. Lycka till nu. Ja. Absolut. Hon vet vad som väntar och gör henne extra spänd. Jag är lite mer avslappnad för jag vet inte riktigt. Och vetskapen om det jobbiga kan vara jobbigare än att inte veta överhuvudtaget. Det känns som ett barn att flytta hemifrån. Jag vill inte låta det där. Ja. Jag är stolt att jag har tagit mig så här långt. Men jag kommer ju vara sur om jag förlorar. Det kommer jag. Men jag kommer inte skämmas. Lycka till, mina vänner. Tackar. Hoppas jag får se någon av er i alla fall. Puss.
Anna Laurell. Tvåfaldig världsmästare, trefaldig Europamästare, 6 SM-guld och en av världens bästa kvinnliga boxare någonsin. Christian Olsson, 1 OS-guld, 1 VM-guld, 2 EM-guld utomhus. VM-guld och EM-guld inomhus också. Under några år världens i särklass främste trestegshoppare och Sveriges meritmässigt störste manlige friidrottare genom alla tider. Välkomna hit. Tack så mycket. Ni ser 5 glastavlar framför er. Någon gång kommer en av dem att släckas. Den som tar den vinner den omgången. Vi kör bäst av 3. Den som förlorar måste lämna mästarnas mästare. Den som vinner är klar för slutstriden. Vi har lottat eftersom ingen av er blev utmanad. Och Anna, du vann lottningen och valde att stå här. Så varsågod. Då vill jag be er att ni fattar era kättingar. Sen är ni redo? Ja. Nattduellen börjar nu. Känns det 1-0 då? Det känns jättebra. Det är bättre än 0-1. Ja, att... Och hur känns det? Ja, det är bara att göra sitt bästa. Kom igen. Precis. Kom igen nu, Anna. Nattduellen fortsätter nu. Vilken kraftmätning det här är. Det är knappt jag står ut. Hur är det då för er? Det är jobbigt för benen, känner jag. Lite trött i benen. Det står 1-1. Nu ska det avgöras. Fatta era kättingar. Och nattduellens avgörande omgång börjar nu. Yes! Ska vi ställa dig över, Christian? Ja, Anna Laurell, grattis till segern än en gång då i nattduellen. Tack så mycket. Jag såg inte med blotta ögat vem av er som tog den sista nu. Men det var nära. Jag fick fingertopparna på den. Men hon hade greppet, så hon måste varit några hundradelar snabbare. Ja. Vad säger du om det då? Jag visste det skulle bli svårt. Jag är boxare liksom. Vana vid att skicka ut snabba saker. Så nöjd ändå. Det blev inte 2-0. Så att gå härifrån med huvudet högt. Verkligen. Utan någon som helst tvekan.
Anna, du ska åka hem till Thomas Ravelli. Ja, jag känner mig sjukt stolt, måste säga. Det ska du vara. Ja. Vi kommer att ses igen. Nu ska du säga hej då till Christian. Lycka till. Det har varit en ära. Ja, detsamma, detsamma. Lycka till nu. Christian Olsson, din meritlista, den gör att jag ryser. Jag har läst den alldeles nyss. Den svenska friidrottshistorien är lång och full av ljusglimtar, men det är du som står där överst bland killarna. Du har hedrat oss med din närvaro här under de här veckorna. Verkligen. Tack för att jag fick vara med. Men nu är det slut. Nu är det slut. Hur känns det? Blandade känslor, absolut. Det har ju varit en fantastisk grupp att lära känna. Att få träffa alla de här fantastiska idrottarna från de olika sporterna. Utbyta anekdoter och sånt här har ju varit jätteroligt. Och lite sorgligt separationsångest när folk har åkt. Det absolut bästa har nog varit att få utmana sig själv i saker som man egentligen inte vill göra. Men jag är nöjd med hur långt jag kom och jag har gjort bra ifrån mig. Jag kan åka härifrån och känna att jag är glad. Ja, det underlättar för mig nu när jag ska ta ut det härifrån. Vad skönt att höra. Då går vi. Jo. Nu är du igen. Du är sjuk. Nu får du dras med mig. Lite oväntat var det faktiskt. Jag trodde faktiskt Christian skulle vinna. Jag trodde faktiskt nästan det också. Är det frågan? De två losers nu är. Jag vet inte vad det var som hände. Det är ju Christian och Lasse som skulle vara vidare. Så står vi här. Ja, det känns som det är något litet skämt egentligen. De kom bit ut och sen de bara, aj, bara skojar. Ja. Så tar de in. Lite champagne måste du ha. Jag menar, komma tillbaks. Va? Egentligen var jag för trött för att vara där. Ja, men då kanske man gör bäst ifrån sig. Får vi gratulera då? Tack. Du ser mig detsamma. På plats här. Grattis. Mm. Nu spär vi skiten i de andra. Nu har du det får vi se. 12 svenska idrottshjältar har blivit 4. Thomas Ravelli, Anna Laurell, Tommy Söderström och Johanna Sjöberg tog sig igenom nålsögat till slutstriden. Men det är inte dags att fira än. Nästa vecka ska 4 bli 3 i helvetesveckan. Nej, titta vad sa jag? Godbite. Jag är livrädd. Gör de här bergstiftningen. Lene, få en kram nu. En fet jävla kram. Jag vill inte åka ut först. Jag vill gå till final. Det är som en säl!